Men när du satt här för fyra år sedan, när vi intervjuade dig inför valet 2010 så, så lovade du fler vårdplatser på landets sjukhus. Du sa att man vet att en röst på Kristdemokraterna är en röst för fler vårdplatser. Har det blivit så? Vi har sett en förändring av vården i Sverige som har pågått under en ganska lång tid. Det blir eh, och så, det? Nej, då blir det färre vårdplatser. Eh, men det var så att vi lovade som kristdemokrater att det här kommer vi att arbeta för och det har vi arbetat för på alla politiska nivåer. Men i förra valet så fick vi till vår egen överraskning inte en egen majoritet, men vi har jobbat hårt för de här sakerna och vi kommer att fortsätta att arbeta för det. Jag har under de här åren med ansvar för sjukvården på regeringsnivå, vi vet att det är landstingen som driver sjukvården kommit fram till att jag vill se en, ett annat sätt att styra vården. Jag tror att det skulle bli bättre om staten skötte det som är den specialiserade vården, sjukvården, alltså sjukhusvården i Sverige.